Det här är en av de viktigaste frågorna vi hanterar nu i Sverige, därför Ryssland bedriver ett energikrig mot Europa som driver upp elpriserna i varje land. I Sverige har den socialdemokratiska regeringen beslutat om ett högkostnadsskydd som innebär att vi avsätter fem gånger mer pengar än vi avsatte förra vintern för att kompensera hushåll. Vi riktar stödet framförallt till södra delarna av Sverige som har de högsta elpriserna. Men det handlar också om att ändra prissättning på el. Idag är Sverige en av de största exportörerna av el till Europa, men vi importerar de höga gaspriserna från Europa. Magdalena Andersson driver nu på EU för att få till ett beslut innan vintern som innebär att vi skulle kunna halvera de höga elpriserna i Skåne idag.